Och tjena ni där. Kör du min båt? Vad gör ni? Okej. Okay. Ja, välkomna till en vad heter det? Nej, det ser fel. Minecraft online ja, video. Exakt Erik, du gör allting fel. Så. Hej Filip. Vi spelar in. Jag gör du den igen? Jag kommer döda nästa. Filip, jag spelar in. Spelar ni? Ja, jag började precis spela in. Vi ska ju göra ett online sitt här. Så. Jag håller på en till båt. Ska sätta hit rutor på YouTube. Vad är YouTube för något? Det är så där så lite regler som är lite viktiga. Nej men så här att bygger hugga block ut på internet att tillåts. Ja. Oj, då ja. Om en sprängs. Om en stod det bara en. Eller något blir fel. Det ska stå creeper där. Jag vet inte. Så är det i alla fall. Här är ett hus nu som är klart. Som är designat av MC Boy. Fast det är andra block här annars. Men... Han ska hålla inte i beskrivningen. Jo, det är den kanske. Okej. Just det, Filip ska köra floating blocks efter den här videon. Vi är tillräckligt många spelare. Mm. Ja, vi är 4 stycken i Skype som dag, så. Bra. Nej, Skype. Nej, det finns här bugg. Ja, nu. Så, det är ingen, ingen här uppe, va? No. Jag står för dig. Albert! Ja? Han har fast en 100 prenumeranter på YouTube, vi stalkar han. Mm. Vi stalkar Albert. Alltså. Okej, okay, han tog ju sin jord perfekt, alltså. Det är inte han som heter det, han har annan. Det är Bob Dogs. Okej, okay, tror jag ska Oakwood här nere. Alltså, alla springer inte bara... Nej, vi håller inte på. Ska du inte färga din... Så, jag gjorde precis det faktiskt. Du ser dig som en polis. Jag är... Han är ju ägare. Ja. Oj, jag behövde inte det när jag hade. Jag är polis, jag kunde bara jag hoppas inte det är copyright på det där. Hade du oj. Jag sjunger ju på min egna låt. Nej, men jag menar att den heter ju den heter Babtalks, Babtalks. Okej. Babtalks. Babtalks. Yeah, Babtalks. Alltså men ska du ha vanligt golv här inne nere på nere? Ja, det är typ inte så mycket ekträ. Ett trågolv. Det borde vara mörkt. Ja. Nej, men ja. det passar när det är sånt här. Alltså, alla här inne. Jo, det gör det visst, jag tycker det. Tyckte det var riktigt tult. De här husen är asmå. Ja, det här är den lilla designen av huset. Men det finns ju övervåning också. Men det är små. Ja, men det här är det små husen av den här designen. Det finns många fler. Det finns ju Gothic Terrace eller vad det heter. Och den var skitstort. Det är typ kanske 3 gånger så stort som det där. Ja, det kan vi bygga. Ja. Jag håller potatis. Ett sånt ska vi nog bygga. Ett sånt vill jag bo i. Eller så vill jag bo i ett bara Gothic House. Det är som det är ungefär typ dubbelt så stort det här. Som det här och så har det typ ett torn i på taket. Mm. Det är faktiskt riktigt snyggt Emma. Nu ska jag sätta så här för att nej fint. Ah. Jag ska sätta den här istället bara för att Erik kan fixa saker. Nu, Lisa, kolla. Nu du när den är stängd. Wow, lag. Typ en spade. Ja men Lisa, nu när den här är stängd här, den ser ut att vara stängd, så är den egentligen öppen. För att egentligen är stängd så. Och då kommer zombies tro att den är öppen. Eftersom den sitter åt det hållet. Du slaggar det kanske, ser du? Ja, jag vet inte varför, men... Hacks, menar du? Albert. Va? Ja, men annars sitter så zombies inte kan. Ja, det är typ lite hack. Nej, men alltså det... Vad heter det? Nu har man två vad det heter. Trampa inte i min väte. Jag skulle säga, det är lite trick så inte zombies kan ha sönder dörrarna.
Nej, ta bort fåret därifrån. Nej, den kommer hoppa. Det kanske inte kan. Kill him. Vi får in Leje Hex. Oj. Den dödade honom. Nej, för sin. De ska få en present av mig. Här är släkting. Ha, ha, ha. Jag är så tuff med min hatt. Deras släkting ligger i deras bur. Och så Albert kommer att klippa av dem. Nej, de kan hoppa ut nu. Va? Ja, det där blocket som han satt gjorde att de kunde hoppa ut. Det var ju deras släkting. Han ville ju att de skulle rimma. För att du är så grym mot dem. Ja, men jag har använt deras ull för att kunna bygga mitt fina hus. Ja. Och så egentligen sätta ull på som väggar. Tänker det skulle se ut. I verkligheten, ja. Det skulle se för jävligt ut. Kleta fast här. Ull på min vägg bara. Men det passar. Det bara slänger man som en sit på båten. Nej, du! Ah! Nej! Eller du, jag har alltid fått sönder att köra mina båtar. Jag visste inte att den gick sönder om man hoppar på den. Det ska inte vara så. Det visste inte jag heller. Båten gick sönder när jag hoppar på den. Fast du flyttade den, tror jag. Så. Jag kanske flyttar ner den i vattenfallet. Men om man tittar på det här, det passar ju med vit hull. Jag undrar om du... Men släng inte med oss. Ja. Undrar hur det skulle se ut om man skulle göra så här, säger det. Mm. Se ut om det såg ut så här, vadå, sådär. Det såg ut sådär. Nej! Skit. Skit. Skit också. Skit också. Alltså, det haglar typ asmycket nyss. Ja, jag vet. Det är helt sjukt. Alltså, det var typ... Jag skidade i skidbacken. Det kommer bli lyckad Valborg. Ja. Och just det, glad Valborg, eller vad man säger. Jag brukar så här aldrig säga glad Valborg. Jag ska till mina kusiner. De bor på landet. Såg du Erik på badhuset då? Jag vet inte hur den ser ut. Ja, den där var bra. Vänta tills han fått 100 prenumeranter. Så han är en sån subscriber special som jag. Nej, men jag vet inte hur många mer. Jo, men jag såg ganska många. Fast den enda jag kände igen var du, Ludd. Det är för att jag träffat dig på riktigt. Ja. Det kanske såg dig också. Jag är inte säker. Ja, men vi gillar honom ju också. Det gjorde du inte. Tror jag inte. Jag ska kolla in det bara. Okej, nu ska vi se hur det såg ut. Hur det ser ut. Alltså, alla kollar den där kösten. Hur hade det sett ut? Vem är han med typ ganska långt hår och kort? Och kort. Ja, det var nog Jakob. Ja, för jag trodde... Först på långt håll trodde jag det var William. För jag såg inte... Men vi var inte där, så. Nej, jag vet. Det kanske var Pim. Han hade typ brunt, nästan brunt. Så. Han är ju jättekort. Sen ganska långt, som William och så. Det är inte Jakob. Ja, men då var det nog Jakob, kanske. Men Jakob har inte långt hår. Okej, inte för att vara dum mot Pim, men han är ganska kort, så det är synd. Jag tror inte han kollar på den minns. Nej. Vad gör du nu, pappa? Hej då, pojkar. Hej då, pojkar. Jag får alltid slut på mat. Men jag har 13 bröd. Bröd. Ja, just det. Du snodde bröd. Snodde. Lilla li. Nej, det kanske gjorde. Är det en sån här då? Jo. En sån här då? Nej. Kanske dina. Nu gör jag den här gurren. Hej. Whoops. Caps, hej. Nej. Vad är det med honom? Hoppas han inte springer runt och trollar sådär igen. Vad har han för skin? Han har typ någon kyckling med typ röda kläder. Nej. Filip, var det dina grejer, den här iron pickaxen och svärdet? Hejsna. Hejsna. Ja, jag tror om du fick upp en pickaxe och en svärd.
En svärd. Oj. Okej, nu blir det natt. Nu måste vi akta oss inte han springer iväg någonstans och springer typ. Ta lite bröd. Ja, det var exakt det där många jag tappade. Men du vet när jag loggade in först, då hoppade jag här och dog. Och då hade du säkert bröd på någon stack. Och nu ser man det här. Jag skrev bara a. Och så, vad skrev du? Typ astaf, anf, asfaj, typ fi. Ja. Just det, sånt här. Filip, du hatar sånt här för mig. Vadå? Jag ska visa. Vad hatar jag? Vadå? Vad hatar jag? Ogräs! gräs! Jag tycker det är fint. Bort med det. Alltså det är fint. Jag tycker det är ganska fint. Lyssna, det är fint när det är naturligt, men inte när Albert tar upp den med en kär och sen lägger han den bredvid mig. Och jag hatar om någon sånt där i inventoriet. Jättegott. Försvinn! Jag måste få det. Det ser så fint med den här lilla dalen här. Mm. Det ser ut som att säga något hämtat från ett riktigt fint spel. Så här. Jag ska måste få gula. Vi borde bygga så att terrace här. Terrace grej. Nej, det huset jag vill ha ska vi bygga. Tror jag. Jag vill bygga mitt precis här borta. Jag kom på en sak. På motsatt sida. Måste vi. Okej, fåra finns inte i Minecraft. Nej, men jag matade gurra. Jaha. Ja. Det där var lol. Okej, man får inte så mycket gjort i videor när man inte klipper bort det. Till exempel som Etho, jag förstår inte på. Han lägger ner jättemycket. Han lägger ner jättemycket tid på off-cam. Så han sitter säkert och spelar i 3 timmar per episod. Nej, men 2 kanske. Vem då? Etho. Han gör jättemycket. Det tycker jag är lite roligare att titta på. Ja, jag vet. Men när det är online så passar det att man inte klipper det. Jag älskar Etho. Man är ensam när man spelar in. Lyssna, jag älskar Etho. Minecraft Let's Play. Ja, men det är riktigt bra. Hans online med. Så jag tycker om när han klipper och sen får man se om olika ställen. Så. Ja. Det är fint. Det kräver ju skit. Jo, här Erik. Ja, han lägger ner riktigt mycket jobb på sina videor. Det. Men det är ju hans fulltime jobb ändå. Ja. Då är det inte fast jag tror han bor hos sina föräldrar, men. Nej. Men liksom. Han borde kunna leva på. Du kan inte lägga ner den tiden för du går ju i skola alltså. Ja. Också. Jag tror han är typ 18 år eller någonting. Etho, han är ju äldre. Han är äldre? Ja. Han är typ 30. Nej. Han är ju typ 30 kan Albert, han inte. Han är över 25 i alla fall. Är han? Ja. Det hör man ju på hans röst. Jag har ju sett. Han är ju. Han har aldrig gjort någon video om hur han visar sig själv. Nej, det har han inte gjort, men. För det vill han inte heller för att. Men jag tror inte han är 18. Men jag tror han är lite äldre. Efter, jag vet inte. På Minecraft, alla är typ över 20. Ja. Men, eller hur gammal är till exempel Generic Video? Han måste vara 30 Generic typ. Han är ungefär 30. Ja, har du sett hans vlogg? Han liksom. Ja. Ja, och sen Doc, han är typ 26. Är inte han född 77 typ? Eftersom han heter Docum 77. Jag vet inte. Det kan vara random. Jag tror han är, för om han är född 1997, gammal borde han vara då typ? Då är han. Nej, vad säger jag? Det är min pappa. Det borde vara. Han borde vara, vad heter det? 30 år. 30 år. Ja. 30 år. Och det är så.
försett. Exakt, eftersom att det är 2013 och sen så kan man lägga till de tre åren på 77, det blir 80. Anders är också 30. Anders. Ja, men han har ju hållit på med YouTube typ skitlänge. Jag tror kanske... Han har hållit på skitlänge, typ i tre of år. Of course. Anders Sjöl. Gud, jag står där på taket och bara, hej! Ska vi hugga ner de här träden här, eller passa de här? Just det, jag måste gå och visa mig. Får du plantera mer träd? Kanske, vi kanske ska göra stora i så fall. Men vi ska bygga hus där. Men jag tycker vi ska bygga hus överallt där, så det känns lite... Det måste vara mycket mer tätare. För så gjorde vi i... Eller på vår första servervärld, då var det typ... Alla hus låg jättelångt ifrån varandra, det var inte någon civilisation riktigt. Nej, jag vet, jag tycker inte. Sen, kolla, nästa hus kan vara liksom att det leder en grusväg upp här, hitåt. Sen nu typ är inte ligger, jag där du är, men... Så ligger det typ här. Just, jag ska visa en cool grej. Ja! Oh shit! Han skrämde mig. Jag ska visa ett cool sak. Då får du se på bion sen, men här. Det här är riktigt coolt. Phil ska bygga någon typ dvärggrotta där inne. Eller? Ja. Jag ska bygga, vad heter det? Erebor. Ah, nice. Fast det är bara synd att berget är så litet. Du får typ grabba ner någon väg eller någonting. Ja, vet. Eller så får jag extenda dit bak. Och för de som inte vet vad Erebor är för någonting, så är det en typ grotta fylld med guld från Sagoringen. Är inte typ det? Eller fylld med guld där den inte, men... Det som är... Jag kan inte förklara det så, det är mer än... Ja, men det finns massa rikedomar där i alla fall. Wow! Ja, det är en dvärgens stad. Eller inte Erebor själva grottan? Nej, det är stad. Men vad är det som är Moria då? Va? Vad är Moria för någonting? Moria, det ligger ju... Är det en annan stad? Ställe. Det är Misty Mountains. Wow! Erebor ligger ju Lonely Mountain. Okej, okay. Jag är inte så bra på det, men... Nej. Man har lite koll för Du menar den där andra staden man ser i Hobbit, det är Dale. Fast den blev förstörd och smalt. Åh! Men vart är den där där borta ingången? Här. Det är rätt coolt så väl. Erebor är liksom ett rik... Alltså ett kungadöme som... Moria. Då. Fast det heter inte Moria, det var typ, bara det. Var det inte det som typ var någon drake som typ... Jo, Smaug. Men det var Smaug, han förstörde först Dale, och det var den där staden där människorna bodde där nedanför. Sen förstörde den Erebor, alltså dvärgen nästan. Men det var den där Moria heter... Det är väl typ den där draken som heter Smaug? Ja, Smaug, ja. Men när vi körde... Just det, vi måste köra klart det här, vad heter den? The Fall of Valhalla, Filip. Ja, jag vet. Det är typ... Smaug, terrifying. Men, och Moria heter inte Moria. Det var bara ett namn de gav på det. För att Moria betyder svart, så här, typ svart hål på, jag tror det är alviska. Okay. Så det var därför jag döpte det, för att det blev ju övergivet. När typ goblinsarna tog det och balrogen. Jag går och kollar lite Extreme Hills. För det heter inte så dumt. Ja, och ännu ett lava hålgrej. Ja, det är bakom det här berget som du snackade om du skulle bygga Erebor. Mm, dit också. Ja, bakom där finns ännu en lavapool eller vad man kallar det. Mm. För det finns en typ där någonstans borta i skogen. En där borta i öknen. Det är dessutom ett hjärta. Sen så finns det en här. Och den står typ på ännu ett tillställe någonstans. Jag minns inte riktigt. Och jag har ingen mer mat, så jag borde inte gå längre bort. Mm. Och... jag ska ändå gå tillbaka nu för... Det har gått 20 minuter. Jag vet inte om jag ska riktigt bygga... Jag vet inte om jag ska riktigt bygga det, men jag kan bygga vad som helst. Det är liksom som... Det här är som ett värre sak.
Lukas får ringa mig. En sak jag tycker jag skulle kunna göra coolt att jag ska typ göra en dvärg som kommer så, alltså dvärga huvud in i berget. Ah, coolt. Du borde göra någon piston då. Nu kommer Albert in i bilden. Ingen redstone, Albert. Okej. Okay. Det hade bara varit liknat den här andra grottan som man typ säger emellan för att komma in i. Det är Moria. Ja. Och mellan betyder vad heter det? Vän på elvisk. Ja, det minns jag du sa. I alla fall. Vad heter det? Det finns ju flera olika albiska språk. Eller två som... Alltså, du borde göra mig fantasterna. Eller hur? I alla fall, tack för att ni tittade. Hej då. Hej då. Ja, hej då.